tycker inte om hallonsaft. Jag är hungrig. Hallonsaft är närande. Det finns massor med C-vitamin i hallonsaft. Jag vill ha rostbiff. Ja, du ska få rostbiff. I natt vid tolvsnåret så knallar vi upp på berget och kvitterar ut 3000 kronor. Och sen köper vi rostbiff. Det enda jag har ätit sedan vi kom hit är, det är några bullar som jag kom över på Storgatan och en sockerkaka. Men det var väl gott. Jolmigt. Mjuk pepparkaka är mera smakig. Ja, men jag vill ha rostbiff. Du ska få rostbiff, min vän. Med lök och allting. Ja, men tänk om det inte finns några pengar i trädet. Tänk om jag måste leva utan rostbiff hela livet. Lugn, lugn. Systrarna Fredriksson, de är fina människor som man kan lita på. Ja, men om... I så fall så lånar vi den stora silverpokalen. Den som står i fönstret. Och lite annat smått och gott. Ska du inte ha den tår till? Ja, en liten droppe då. Ja, säg stopp. Stopp! Jag tycker inte om hallonsaft, har sagt. Skål på dig. Ja, men... Alltså, det enda jag har ätit idag, det är några såna idiotiskt jolmiga semlor som jag hittar i en burk. Men semlor som är så gott. Alltså, jag vill ha rostbiff! Du tänker inte ett dugg på mig. Nej, men du tänker bara på dig själv. Du kommer säkert att klara det. Tror du säkert att du ska klara det hela sommaren på hallonsaft? Du är ju så smal och jag... Jag är glad för det nu. Ja, kan du vara själv. Ja, var det inte jag som bar in din väska på hotellet? Du skulle inte kunna reda utan mig. Du sitter bara i den där garderoben och har det bra. Hör upp nu, gubbe lille. Om det inte finns några pengar i äken i natt, jag säger om, då går vi rakt in i Villa Fredriksro och tar pokalen. Ska vi säga... Klockan 9.30 på fredag förmiddag. Glöm inte att ta med dig en säck. Systrarna Fredriksson, det är fina och sympatiska människor. De skulle aldrig vända sig till polisen. Huvudsaken är att jag får rostbiff snart. Ska du inte ha dig en liten tår till? Nej, tack, det vill jag inte. Jag tycker inte om hallonsaft. Ja, i så fall kan du gå ut och skaffa en aftontidning. Så att vi kan se vad väderleksrapporten säger. Mm. Om det är risk för regn i natt så tar jag med mig mitt paraply. Så jag inte förstör kläderna.